toppinnehav till Frölundan. Avberg står och drar med 2-3 spelare och det blir utvisning. Och då är man full förbannad och då drar det igång. Och det är framförallt mot Sebastian Karlsson som Frölunda-spelarna riktar sin ilska. Efter 8-25 så kommer en utvisning. Hur gick det med Karlberg? Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Det såg inte bra ut. Han fick smällen och stöp direkt. Och han stöp också rakt ner i isen. Titta här. Ja, den är riktigt. Titta, han är borta redan när smällen kommer här. Oj, oj, oj. Sebastian Karlsson är förflutet. Här i Skandinavien i Göteborg delar ut en... Ja, jag kan bara säga att jag hoppas att det bara är hjärnskakning. Oj, oj, oj. De viftar. Det är riktigt. De viftar. De måste få in båren. Det måste gå snabbare nu. Och få in båren. Aj, aj, aj. Vilken eländig tackling efter 8-25. Och Karlberg ligger fortfarande kvar. Han rör på... Nej. Aj, aj, aj. Jag ser att de gör tecken för nackkrage. Det här är oerhört olustigt. Alltså. Vi ska ju... I alla såna här sammanhang ska man alltid akta sig för att vara en snabb utklädd medicinman. Men vi kan bara konstatera att tacklingen såg fruktansvärt eländig ut. Och han får den här nackkragen nu, Karlberg utanför bild, som stöd. Det är väldigt, väldigt upprörda känslor i Skandinavium för ögonblicket. Matchen var intensiv. Och Kenta Johansson kunde se, ja, vi alla kunde se att det var en väldigt inspirerad, energifylld matchinledning. Men den där tacklingen tar ju bort lite av de fina intrycken. Det är matchstraff i alla fall för Sebastian Karlsson som kommer att åka ut direkt. Och Frölunda-spelarna är på väg för att få tag på honom. Men han skyddas av sina egna spelare. Och publiken kastar allsköns elände efter Karlsson som går till... sitt omklädningsrum. Fortfarande Karlberg liggandes på isen. Nu för man alltså in båren under. Man för in själva båren som, för man vill inte lyfta Karlberg direkt upp. Han har blött ordentligt kan vi se. Och det här kommer ju mitt i en debatt som har varit mer intensiv än någonsin tidigare i svensk elithockey över huvudtacklingar. Så smäller det på detta olyckliga sätt. Karlberg, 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 ropar publiken. Vad tycker du, Art, om detta? Den här tacklingen är ju fullständigt... totalt respektlös och väldigt grov i och med att han kommer ifrån sidan också där. Och Karlberg har ingen möjlighet att se den här tacklingen komma. Och axeln rakt mot huvudet, så att den är ju... Ja, den känns väldigt grov, för man såg direkt när tacklingen kom att det är rakt mot huvudet. Och det är ju naturligtvis oacceptabelt. En gest som är fin att se, det är när Mikael Holmqvist åker fram och klappar klubban på knäskyddet på Karlberg liksom. Det finns ingenting här som säger att Linköping tycker att det här var en okej tackling på något sätt, utan jag tror att Jämtin var framme hos Per-Johan Axelsson också liksom, sa hej, hej, vi fattar läget. Det, liksom, det här var ingenting som var speciellt snyggt, va? Vi söker nu kommentarer. Jag vet, du ska försöka slå en pling till och med till Leif, till Frölundas läkare, för att höra vad status är på Magnus Karlberg. Det är väldigt svårt att veta i vilket spann det där hamnar nu, hans skada, om det är en
mer ordinär hjärnskakning eller om det skulle vara mer illavarslande än så. Per-Johan Axelsson, vi vill prata om den här tacklingen som blir matchstraff och höra hur du uppfattade den på Magnus Kahnberg från Sebastian Karlsson. Jag har inte sett den efter. Har du en monitor där hos dig? Har du en monitor hos dig? Ja, här nu ser jag. Ja. Ja, den är ju solklar. Det är precis det vi har pratat om. Att det inte ska ske. Ja, det är 5 minuter att matcha för säkert en avstängning. Vi tittar igen. Blindside rätt upp i... Ja, den är ju klockren. Ja, för vi... Det är det vi vill ha bort. Ja, visst är det så. Det... Ja. Hoppa in Petter och Leif också, vad ni tycker. Jag tänker också så här avstängningsmässigt och så, apropå den diskussion som har varit. Ja, nej, det är bara att instämma. Det var precis vad jag sa också, att den här har ju precis de två... Alltså grejerna som vi absolut inte vill se, det är blindside och sen mot huvudet. Mot huvudet, det här. Det här är ju bägge. Ja, så att det kan inte bli med klockan. Det har ju rätt avstängningsmässigt, det är svårt att sia om, men det måste ju bli den längsta avstängningen i alla fall gällande tacklingen den här säsongen. Och, om Bertilsson hade varit 8 eller 7 eller? 7 matcher. Så, aj, svårt att säga, men spannet mellan 10-15 matcher i alla fall skulle jag vilja se en avstängning. Vad säger du, Pebben? Ja, det låter jag dem som avgöra som har det till uppgift att göra faktiskt. Tycker de har gjort ett rätt bra jobb hittills i år och det är bäst att låta dem avgöra det. Du, Pebben, varför händer sånt här så ofta nu för tiden? Ja, det är faktiskt en bra fråga, Leif. Jag tror att det är lite övertänning i många lägen. Det är, man får tagga ner lite där ute, inte bara... Man får använda skallen helt enkelt. Jag tror det är där det är den största bristen är. Någon tränare, Anders Forsberg i Skellefteå, sa att det går så jäkla fort nu för tiden. Alltså, allting ska gå så fort. Alla åker skridskor kors och tvärs. Ja, det är givetvis också en sak. Det går så himla fort där ute, så ibland händer det givetvis olyckor. Men alltså, det är hårda straff är det enda som kommer få bort det här. Och så enkelt är det. Vad fick du för känsla när du var där borta? Det var ju några år sedan du kom hem i för sig. Men Nordamerika kontra elitserien. I det, här, det är klart att det hände ju där borta också och då blev det också avstängningar. Det blev egentligen först i år de verkligen har tagit tag i de tacklingarna där borta också. Och det tycker jag är helt rätt.